Während sie den Hündern Maria till den Stad i Judabergsbön. Hon gick till Zacharias hus och sökte upp Elisabeth. Elisabeth hörde Marias hälsning. Späkade barnet till i henne. Och hon fylldes av heligande. Kära bröder och systrar. Vi kommer från många olika länder och traditioner. Maria heter på sitt eget språk Miriam och var alltså uppkallad efter Moses syster, profeten, som efter uttåget ur Egypten anförde kvinnorna som dansade till ljudet av tamburiner och sjöng. Precis som ni gjorde i morse. Maria talade arameiska. Som många av er som finns här idag. Med en galileisk accent. Hon levde i en flerspråkig värld. Precis som vi. Säkert kom man till henne, Messias och frälsarens mor, och bad om råd och förbön, precis som vi idag. Därför Maria hör hemma i varje tid, och särskilt i vår tid. Hon liknar miljoner kvinnor som idag kämpar för uppehället runt omkring i byarna i världen. För att kunna äta och betala skatterna. Magnificat är den äldsta Marias. Här möter vi inte en drömsk späd och för sig. Utan en stolt, stark. Ödmjukt, entusiastisk tonåring. De ödmjuka ärva landet. De sörjande tröstas. De hungriga blir mätta. De förföljda tar himmelriket i besittning. Låt oss verkligen ta Maria som förebild i våra liv. Amen.